En mindre rekyl på börserna efter stigande oljepriser, men rapporterna fortsätter att trilla in. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det tisdag den 5 maj. Börsen i USA backade något. Vi har varit ner under natten i Asien också, men verkar peka mot en öppning i sidled här i Stockholm. Jag sitter med Martin Bunge Meijer. Noterar ett par nyheter från USA igår. En rapport från Palantir, säkerhetsjätten som visserligen slog förväntningarna, men ändå kommer att handlas ner lite grann i efterhanden. Det verkar vara tufft läge när man prissätts på 79 gånger vinsten i det fallet. Stämmer. Vi fick även vi fick uppgifter om att Amazon ska starta Supply Chain Services, och det påverkar FedEx och UPS, och de var båda ner ganska kraftigt på det, för de får nu förnyad konkurrens. Och sen kan vi konstatera att Bitcoin är uppe nästan över $80,000. Det var ett tag sedan, och det fick också med sig aktier som är kopplade till Bitcoin, bland annat Coinbase. Jag vill kort nämna brittiska storbanken HSBC också, som redovisat ett resultat före skatt på $9,4 miljarder. Det var lägre än förväntat. Hugo Boss finns också bland dagens europeiska rapportörer. Det ser hyggligt starkt ut för den modejätten, men väldigt många svenska rapporter att hålla koll på också i det här flödet denna morgon. Ja, vi har fått in Hansa som dubblar omsättningen, men den organiska tillväxten är inte lika hög, den är 20%. Vi ska prata mer om Hansa efter öppningen, där vi får prata med deras vd. Och så har vi pratat med en vd redan, nämligen Ubicos nya chef. Han vill hellre prata om AI och vad det innebär för bolaget än den orderingång som kom in lägre än tidigare förmodat. Så här lät det samtalet. Because if AI foundational is part of the new world and the top leading AI company is using our technology, is no longer just before, it's moving forward. So that's really where we see really a huge assignment from the overall marketplace to be able to say, look, this technology is much needed as you move forward rather than what you've had before. So we're really bullish about that future. Hela i samtalet med Gerard Chong förstås på efn.se, men vi ska gå vidare till Acast som ju var en glad överraskning får man säga. Ja, de har växt organiskt med 31% i kvartalet och uppvisade lönsamhet för första gången i ett Q1-kvartal. Och det här viktiga målet om intäkt per lyssning steg 19% till 58 öre. Men antalet lyssningar ökar bara 1%. Men jag tycker vdn var väldigt positiv i vd-ordet, och det är kul för det här bolaget att de fortsätter att växa. De är väldigt starka i USA. Kul att lyckas med poddsatsningar också. Vi går vidare, det blir ett rasande tempo idag. Vi kan titta på en kurskraft på Bravida som kommer in lite svagare än väntat. Omsättningen var visserligen bättre än förmodat, men resultat och marginaltyngd som omstruktureringskostnader. VD pratade också om ett marknadsläge för vissa segment som är varierande till följd av geopolitisk osäkerhet samt konjunktur. Och så har vi en lång lista, ett pärlband av ytterligare rapportörer. Ja, det är både Embalans, det är Proact och det är IPC och lite finska Kalmar. Finska Kalmar är en favorit, levererade ett starkt kvartal med förbättrad lönsamhet och förändrad guidance. Men viss ordersvaghet och geopolitisk osäkerhet där också. Det verkar vara liksom en återkommande huvudvärk i rapporterna denna morgon. Nämna amerikansk lastbilsstatistik från ACT Research, 24 800 fordon. Upp rätt mycket jämfört med samma månad förra året, även om det är nedgång jämfört med mars, alltså föregående månad sekventiellt. Säsongsmönstret brukar vara lite svagare i april. Premium Snacks vill vi nämna. Henrik Stringning är vd för det bolaget, eller han var det i alla fall, är på väg att lämna verksamheten. Kolla in den här kursgrafen. Det här är en liten men naggande god favorit bland aktieforum på internet. Och så kan vi väl nämna Episurf apropå avarter på marknaden. Det nyblivna fastighetsbolaget slår till med ett rejält förvärv, ska utöka portföljen med 90 fastigheter till ett värde av 2,6 miljarder kronor. Där finansierar man, verkar det som, med nytryckta aktier och genom att ta över skulder ifrån säljaren. Episurf som var ett hälsovårdsbolag, vi har en kursgraf där, har gått väldigt dåligt men hoppas återuppstå i ny skrud. Ja, precis. Jag tror inte de betalar så mycket i pengar här, utan man betalar i aktier. Så det gäller att ta ett bett då på att Ilja kan göra en comeback, kan man säga. Ja, ett bett ska vi ta på börsen också. Nyss nämnda Hansa ser ut att vara en potentiell vinnare, även om vi inte har några avslut där. Idel grönt på skärmen. Boliden i topp följt utav AdTech.
Hansa verkar handla upp 15%. Vi ska prata med vd alldeles strax. Men det här var en bra rapport, va? Ja, det var det ju. Det är ju de växer ju och har gjort förvärv det ska bli väldigt intressant att få prata med vdn hur man tänker framöver. Apropå vd då, jag nämnde Premium Snacks som verkar handlas ner rejält efter vd-avhoppet. Henrik Svinge har ju lett det här bolaget till en formidabel kursuppgång. Idag ser aktien ut att handlas ner 16-17%. Noterar att lilla Tradable längst ner på min lista för er som ser tydligt att det bolaget ska byta namn snart. Hugo Boss verkar stå emot. OssDsign finns bland förlorarna, liksom nyss nämnda Kalmar. Bahnhof ökar med 6% på börsen efter sin rapport idag. Medan Acast, ska se om vi har färska avslutare, handlas ner nästan 9-10%. Bravida nämnde vi också, en av dagens vinnare på drygt 8%. Någonting som sticker ut i den tidiga handeln, tycker du? Jag tycker att det är många bolag som har rapporterat som får fina mottaganden på börsen. Verkligen. Tele2, Nibe i topp bland storbolagen. Här ser vi de 30 största bolagen på Stockholmsbörsen, även om det kanske inte är där vi hittar mest action i denna småbolagstäta rapportmorgon. Ja, men nu får vi gå över till Erik Stenfors på Hansa och välkomna honom till programmet. Välkommen! Ja, god morgon. Tack för det. Hur står det till i studion? Jo då, tack, det är bra. Hur kände du att kvartalet har varit så där lite stora penseldrag? Det har varit ett fantastiskt kvartal. Tittar vi på det finansiellt så 20% organisk tillväxt. Vi ökar vår rörelsemarginal då för jämförbara enheter från 7,3 till 9,7%. Vi har ett kassaflöde på över 420 miljoner, så att väldigt bra. Men kanske mer intressant, vi har gjort ett stort förvärv av ett bolag som heter BMK. Integrationen löper på riktigt bra. Vi får in nya ordrar där. Och sen kommer kanske det bästa av allt då, eller det är det bästa av allt. Vi vann 2 priser här i början av 2026. Och inte av vilka bolag som helst, utan av 3M och Saab blev utsedda som Supplier of the Year. Och det är förstås ett jättefint erkännande till alla duktiga människor på Hansa. Ja, just det. Grattis till det. Jag tänkte kolla lite. Tänker du att du har tagit tydliga steg mot nya visionen Hansa 2028 med den här kvartalsrapporten i ryggen? Jag skulle säga att det här är avrundningen av Hansa 2025 som vi ser. Vi jobbar ju då i faser, 3-årsfaser, där vi sätter definierade mål både operationellt och finansiellt. Vi klarade att komma in på dem då Hansa 2025 och så nu håller vi på att ladda om, kan man säga. Så det här är sista fasen av Hansa 2025. Där är det också viktigt att se att BMK kommer in på rätt sätt. Men det gör det, så att nu laddar vi om och Hansa 2028 står för dörren. Ja. Får jag sticka in en fråga? Apropå Hansa 2028, ni har 20% organisk tillväxt i Q1 och det är ju fantastiskt. Men ni måste komma upp en del för att nå de här målen. Hur mycket tillväxt ska komma organiskt och hur mycket ska komma via förvärv, tänker du dig? Ja, god morgon Gabriel, kul att se dig. Det var ett tag sedan. Ja, nej, det har vi inte gått ut med, men vi har ju laddat om då och sagt att nu är vi 10 miljardersbolag. Vi siktar på att bli 14 miljarder då 2028. Exakt vilken fördelning det blir, det beror ju både på konjunkturen och möjligheten till förvärv. Men jag kan inte ge dig några detaljer, men vi kommer att klara det liksom tidigare mål. Ni har ju uppdragsgivare i så många olika sektorer och ser ni någonting som påverkas av störningar kopplade till Mellanöstern som insatsvaror eller transporter eller någonting annat? Vi ser det, men förvånande lite ska det ändå säga. Vi var oroliga i början och hade många krismöten kring det, men än så länge så måste jag säga att det rullar på bra. Sen ska man komma ihåg att Hansas modell är att tillverka i Europa för Europa. Ja. Ni jobbar ju i segment som verkar inom glödheta sektorer, Defense, Securities, Electrification och Energy Systems. Ser ni några flaskhalsar från er sida att ni inte kan leverera till den här stora efterfrågan som finns i just de här segmenten? Ja, då kommer vi in på vår affärsmodell, för vi säljer ju egentligen inte bara tillverkning utan en mer optimerad leverantörskedja. Och det var ju därför också vi kunde vinna pris från Saab, för att vi var duktiga på att skala upp. Vi har en förmåga att göra det. Och det betyder att det är lite enklare för oss än klassiska kontraktstillverkare. Men det är klart, vi har en jättefin kundportfölj som du är inne på också, där vi har från gruvindustrin, från energibolag och så vidare. Så att jag tror att vi också kommer se nya möjligheter i Tyskland, där vi är nybörjare får man säga, och vi kommer kunna ta in nya kontrakt där under året.
Ni pratade vid kapitalmarknadsdagen som ni hade i mars om att ni vill inte kanske växa så mycket geografiskt men växa inom teknologier. Vad betyder det mer konkret? Det stämmer. Hansa 2025 handlar om att bygga upp en viss volym inom då definierade geografier. Det har vi gjort. Hansa 2028 handlar om att bygga upp mängden teknologier. Då lägger vi på fler teknologier. Vi har ju det som en verktygslåda när vi ska laga då trasiga leverantörskedjor, så har vi olika mekanik, elektronik, kablage och så vidare. Vi ser att det finns ytterligare teknologier som skulle passa i vår verktygslåda. Vi har sagt att Hansa 2028 kommer vi lägga på dem och förstås i akt och mening att ytterligare förbättra vårt erbjudande. Erik, det här är en svår fråga, ett svårt ämne för en vd att svara på, men aktien är ju upp 22%. Grattis får vi säga. Har marknaden missförstått er eller är det bara liksom geopolitisk oro som gör att det ändå har funnits något slags glapp mellan förväntningarna och det väldigt starka utfall ni presenterar idag? Vi har ju varit, skulle jag säga, övertydliga om var vi är och hur det går. Och var man med på vår kapitalmarknadsdag så tror jag inte den här rapporten kommer alls som någon förvåning. Men sen kanske då analyserna har varit mer försiktiga och andas mer oro. Och det är kanske det som har påverkat kursen. Men ja, det där kan du bättre än jag. Jag tänkte fråga lite, det här med att göra stora förvärv ställer ju ganska mycket krav på en organisation och det ställer krav på integration och så. Hur ser ni framöver på stora förvärv? Och ni har ju, börja med den frågan. Förvärv är en del av våra affärsmodeller. Det är också en kärnkompetens hos Hansa. Vi är duktiga på att identifiera bolag som vi vill köpa, och vi köper ju inte bolag för att bli större utan för att bli bättre, och också bra på att integrera dem och vinna synergier, så att det är klart att det kommer vara en viktig del framöver. Och det kanske också någonting som den här oron vi pratade nyss, eftersom det är en kärnkompetens hos oss att föra in bolag, så kanske oron var lite för överdriven vad gäller det här förvärvet BMK. En personlig kommentar där förresten. Jag har fått nöjet, en av säljarna var vd för det bolaget och gick i pension, och sen väntar vi in en ny vd från halvårsskiftet här, och då har jag fått nöjet att gå in som tillförordnad vd för BMK jämte då med oss som koncernchef, för det har varit otroligt roligt. Och där har jag också kunnat se på integrationen från parkett, och det är inte jag som sköter integrationen, vi har duktiga team på ekonomi och HR och IT och så vidare då. Men jag ser då hur det fungerar, och varför fungerar det? Ja, det stora arbetet gör man ju före ett förvärv. Det gäller ju att se till att man har rätt företagskultur. Vi jobbar ju med något vi kallar för HR due diligence, där vi tittar noga på företagskulturen. Gör man det jobbet innan ett förvärv, ja då kommer det bli väldigt lätt att integrera efter. Och då har du tid att ha 2 jobb på en gång alltså? Ja, absolut. Och det är busroligt ska jag säga att vara nere i Tyskland och driva en fabrik. Men tyvärr så är mina dagar räknade. Den nya chefen kommer in här 1 juni, så då får jag återgå till att bara vara koncernchef. Aj då. Ja, men du inledde med att berätta om de här fina utmärkelserna från Saab och 3M. Det är ju riktiga giganter i industrin. Innebär det riktiga order eller hur? Jag förstår att det är kul, men hur ska man från ett marknadsperspektiv tolka dem? Alltså vi får ju priserna dels på grund av hårda fakta då, att vi möter deras krav på leveransprecision, kvalitet, prisbild, möjlighet att skala upp som jag nämnde nyss, men också mjuka värden, och det är tillbaka till företagskulturen. Det gäller ju att ha ett integrerat samarbete. Ska du vinna, i 3M's fall så har vi bäst av 6 000 leverantörer, ska du vinna det priset, då måste du ha otroligt duktiga medarbetare som är duktiga på att samarbeta med våra kunder. Och man kan väl egentligen säga att priset går inte bara då till Hansas medarbetare utan också till Saab och 3M's medarbetare som har hittat ett bra samarbete. Tack så mycket Erik för den här rapporten, och vi har lycka till resten av året. Tack så mycket för att du medverkade. Tackar. Vilken rapport. Hansa fortsätter rusa uppåt. Den är upp nästan 24% nu. Förra rapporten Q4 var den bara upp 15%. Wow. Intressant att vi på marknaden har så svårt att värdera den här kontraktstillverkaren. Ja. Ska vi säga något mer? Bahnhof fortsätter upp. Vi har Hugo Boss i Tyskland som vinnare med Premium Snacks fortsätter backa på börsen. Bravida upp nästan 10%. Också på en Stockholmsbörs som är upp 0,5%. Än så länge tänkte jag att vi summerar
en rätt robust rapportsäsong i alla fall. Du har tittat lite på amerikanska siffror. Ja, också. precis. När man tittar på 75% av alla bolag har ungefär rapporterat och 80% av dem har slagit förväntningarna. Så det är en fantastisk siffra kan man säga. Och det är lite sådär, man hörde igår att det var lite ränteoro som eventuellt smyger sig in. Det smyger sig in lite oro för olja såklart. Och det är frågan, vad ska driva de här marknaderna liksom ytterligare upp härifrån? Ja. Innan vi tar det resonemanget, vad som ska driva dem uppåt, en högkonjunktur får vi väl hoppas. Men jag vill nämna Volvo Cars som har släppt försäljningssiffror för februari till april och där noterar vi en minskning på 10% jämfört med i fjol. Försäljningen i Kina rapporteras fortsatt vara svag. Så ihållande utmaningar för europeiska biltillverkare. Företagets försäljning av elektrifierade modeller, alltså helt elektriska bilar och laddhybrider, stod för 48% av alla bilar. Så vill jag nämna att Episurf är upp 21%. Mycket förhoppningar i det bolaget. Det kanske är hype och förhoppning som är nästa drivkraft på Stockholmsbörsen. Det ser vi rätt gott om. Ja, man skulle nästan vilja höja ett litet varningens finger. Vi har sett såna här tendenser tidigare när börsen har varit väldigt stark. Alltså, Sivers steg med 48% igår. Upp alltså 1200% bara i år. Och Silex är en otroligt överhettad notering kan man väl säga. Alltså, man pratar om en free lunch och egentligen så är en free lunch en anomali. Det bör ju inte riktigt finnas. Så frågan är, hade den här emissionen varit lika hett om vi inte hade haft det här heta klimatet kring Sivers? GameStop vill köpa eBay. Kanske ett tecken i tiden. Har de pengar ens att göra det? Det är frågan. Och Stora summor ska vi säga. Det är väl över $50 miljarder i prislapp på den affären. Enorma summor. Och en sista spaning så där, utifrån börsen egentligen, men det finns ett bolag som heter Blaze som precis har startat som är några avhoppare från Lovable. Och tydligen så ska då investerarna stå köa utanför bostäderna och grabbarnas motto är att de ska bli den mest important software company of our generation. De här killarna är i 20-årsåldern och har jobbat på Lovable något år. Men jag känner att det finns lite för mycket sådana här tecken ute i marknaden nu för att jag ska känna mig helt trygg. Jag kan trösta dig i alla fall med att Sivers Semiconductors är Stockholmsbörsens mest omsatta aktie. Idag backar 9,2%. Så en viss normalisering förstås, men det låter som att befara någonting mycket värre än så. När den normaliseringen kommer vet vi inte, kanske är det blow-off top som gäller innan detta. Vi är i alla fall tillbaka här på EFN 11:45 precis som vanligt. Kolla gärna in vår Yubico-intervju, intressant samtal om framtid och teknik. Och fortsätt läsa nyheter förstås på sajten eller i din app. Stort tack för oss. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.